Det var oroligt och våldsamt inför. Det var aggressivt och tumultartat efteråt men däremellan bjöds det på en fartfylld och bitvis kul match mellan England och Ryssland. 0-0 i paus och en engelsk dominans från första halvlek som sakta jämnades ut och efter en kvart in i andra hade Ryssland flera farligheter. Men sen i England, ribba, stolpe och till sist frispark nån meter utanför straffområdet och så vips hade spelaren Erik Dajer gjort mål i sin åttonde landskamp. Var matchen klar? Nej, för i den 93 minuten nickade Ryssland in kvitteringen genom Vasilij Beresutski. En poäng var blev ett faktum för de båda lagen i grupp B.